Vad vill du handla? Handlat, ja. Handla middagsmat, bra Staffan. Då börjar du göra ordning det då, men det blir ingenting idag. Nej, du är inte så lätt lurad som du tror. Jag har gått färdigt på det där. Ja, lätt lurad och lätt lurad. Jag undrar det, ja, Staffan. Du tror att du är så smart, du. Smart, smart, hör du. Skulle du vilja trycka lite på knappen i alla fall? Jag menar, varför skoj skulle du där lite grann? Ska jag trycka på knappen? Ja. Oj, oj, oj. Jag har lärt mig dina tricks. Jag undrar det, ja. Men du har inte lärt dig mina. Jag undrar det i alla fall. Ska jag trycka på knappen, sa du? Ja, tryck på knappen. Då är det fantastiskt pussigt, ja. Jaha. Ja, kan vi göra? Lurad igen. Ja. Tala om smart, men. Ja, det var en gammal. Snacka om förstörd sop. Ja, men det var en gammal borste. Den hade gjort sitt. Gamla borstar sopa. Snyggt trick, men. Du blir bättre och bättre. Tycker du det? Du tar det. Men hörde, men. Vad blir det fisk? Ja. Åh, fjällfisk. Ja, det var inte dåligt. Men... Öring. Har du kollat bäckerälen? Ska hon ha äta här? Inte bäckerälen, inte älden. I fisken? Du vet, det, ja, man måste... Bänke. Du vet att det får inte vara för mycket bäckeräl, för då får man inte... Har du hört talas om det? Ja, då får man inte sälja det heller. Har du hört talas om det? Ja, så, ja men... Kan inte, vad liksom, vet du om det? Den fisken de säljer i affären är klart den du... Jag äter inte fisk som inte är kollad. Det kan inte kollat? Ja, det kan jag tala om för det. Då får vi gå ner till affären och byta ut det där för att... Ja, ska vi kolla då? Ja, men... Jag har grejer att kolla. Sätt dig då, ska vi kolla. Har du grejer att kolla med? Ja. Ja, okej. Okay. Sätt dig på fågeltronen här. Varsågod. Här har jag nämligen ett GM-rör. Men vad grejer du har? Och den är kopplat här. Till en högtalare. Vet du vad det betyder? Det betyder att när jag slår på den här... Hallå, hallå, Sveriges Radio. Sveriges Riksradio. Program 3. Du önskar att du vore radioaktiv, va? Nu spelar vi en melodi av Frank Schacksvilds orkester. Nu slår jag på den. Hör du piper? Ja. Radioaktiv strålning. Det är som vågor som passerar genom luften. Ja, kommer och går. Men här mäter det. Mäter man det med det. Så när det är men då, något radioaktivt i luften, då knäpper det till. Till så här. Men det betyder att det är radioaktivitet i luften här då. Ja visst. Vet du, det finns ju radioaktiva ämnen i marken, det finns ju väggar och lite överallt. Och där passerar de förbi som strålning och så kommer det nytt. Ska jag kolla fisken? Rikta röret mot fisken. Var lite grann där bak i rumpan. Han knäckte lite mer. Ja, det är där det kom ut, vet du. Det är där det kom ut, bäckerälen. Ja. Den var okej, va? Ja, den var okej. Ja. Kan vi äta det där då? Ja. Är det okej? Ja, med hänsyn till att det var just nog mycket mer knäppningar än du hade han uppe i luften. Nej. Så får vi väl säga det då. Ja, flytta på det här. Ja, jag vill ha han... Kolla här. Stekt idag. Men ställ den bara där bort. Ja, men då steker vi den sen då. Ställ den. På stolen. Ställ den, ja. Utan bäckerellen. Ja. Men vad är det där för mystisk klocka? Ja. Det här, va? Vad är det själva siffrorna här? Nej, ja, man kunde tro det. Vänta för att se. Vi tar hela armbandsuret. Va? Ja, det är självlysningen. Det är fosfor. Va? Just det. Det finns radioaktivitet i den här färgen. Och det är det som ger de här knäppningarna. Får se. Gör en gång till. Det var rätt mycket. Men hör du, det där är ju farligt. Det där är ju nästan farligt att ha på armen, va? Nej. Ja, men jag tyckte... Ja, men det är så... Det går inte något djupt. Tala om knäppningar, men det knastrar ju inte. Ja, men det är så... Gör så här då.
baksida. Ingenting. Nej. Va? Nej, just det. Eller om du håller så där. Om jag håller så. Ja. Och stoppa in fingret emellan. Stoppa in fingret emellan. Ja. Där. Stoppa in fingret emellan. Ja, men strålningen är som ljuset. Det avtar med avståndet. Ja, just det. Se, blir svagare. Starkare och svagare. Så är det. Mm. Här har jag något intressant, Benke. Vet du vad det här är? Ja, det verkar inte något vidare intressant. Det är bara någon gamljord och någon gamlöv. Ja, men det är historiskt gamljord. Vet, efter Tjernobyl. Ja. Va? 86 då. Då regnade det ju bland annat här över Umeå. Våren 86, ja. Då regnade det över Umeå. Och så följde ner mycket. Och det följde ner radioaktivitet. Mm. Som följde med. Jag vet. Mål, det vet jag. Jag följer med. Ja. Och det här är en samling alltså. Som har spolats med regnvatten. I det regnet. Har du tagit den från någon sån här avloppsrör? Ja, från rännsten här i stan. Här i Umeå. Och då kan du kolla här. Det här är alltså... Inte var det mycket inte. Nej, jag tyckte knäppte knastra mer om klockan, hör du. Jo. Och det var det värre om det hade trillat ner en massa klockar, armbandsklockor. Nej, så kan man inte säga. Men du har, det var inte så mycket. Det har du rätt i, så kan man inte säga. Ja. Det var inte så mycket. Regna armbandsklockor. Jämför med det här. Ja. Den där då? Den har ingenting där. Nej, man har ingenting. Ja, jag knastrar lite där. Däremot här, ser du här? Ser du det? Ja. Ser du märket? Radioaktivitet. Just det är inkapslat i bly. Det är ett ämne jag ska använda sen här. Du känner den tung. Just ja, här läcker det lite grann. Jag hör. Det läcker lite grann runt det. Inte i alla fall. Jag stänger av det här GM-röret. Gör det. Men det var bra. Har du köpt det här så vi kan kolla all mat och sånt där nu? Där? Jag lånar det här. Ja, men inte... Ja, men vi får ju lita på att det inte är någon fara. Det är ju sådana låga värden. Det är helt riskfritt. Ska man lita på en säger si och en säger så? Ja, men man ska lyssna på experter. 20 000 becquerel och 300 becquerel. Och... Ja, men det bästa är det att lära sig veta vad det är för någonting. Ja, vad är egentligen becquerel? Det skulle jag kunna förklara för. Skulle du vet, sån här strålning, man kan radioaktiv strålning. Den består av olika slags strålning kan man, i samma va? Man pratar om alfastrålning, betastrålning och gammastrålning. Aha. Jag ska kunna visa skillnaden ungefär. På alfa, beta och gamma? Ja. Om du går och hämtar en bank med tomglas i skafferiet. Om du gör det så... Och sätt bort fisken på diskbänken då. Här är du. Den här fisken. Han sätter jag var jag vill. Ja, på diskbänken till exempel. Ja, precis. Jag sätter han vart jag vill, precis som du vill. Det är bra, så ska det låta sig. Hörde du, hur många tomglas vill min herre ha? Ja, du kan sätta upp en 5 tomglas där borta av bordet. Fem stycken. Ska det vara loranga eller sockerdricka? Det spelar ingen som helst. Det spelar ingen roll. Det går inte lika bra med selleri förstås. Nej. Det gör det kanske inte, den där ja, det är bra direkt. Nej, en till. Ja, det var lite kvar inne. Det är bra. Är det bra eller? Ja, det är bra. Sätt ner backen nu bara så ska vi ta det. Så ställ dem så här lite oregelbundet. Nu står ju tre ihop där nästan. Sådär. Blir bra så, säg. Ja, flytta in den där lite mer sådär. Och sen där lite till sådär. Så. Så bra. Då kan du ta här, lägg en sån här flörtkula. På varje så här? Vid varje flaska. Vad ska det här, det ska väl illustrera någonting förstår jag? Ja, det här kan vi säga är en del utav till exempel våran hud kan vi säga. En till. Våran hud? Ja visst. Det här är alltså helt enkelt delar av, små små delar av vårt skinn va? Mm. Som är uppbyggt. Det är celler alltså här ute som vi ser där va? Nu ska vi utsätta de här för alfastrålning. Mm. Då tar vi det här säger vi. Det här får representera alfastrålningen. Mm. Det är ett krocketklot. Kolla nu vad som händer när alfastrålningen träffar huden. Skinnet va? Mm. Med en väldig fart här. Såg du? Mm. Fatt tillbaka alfastrålningen igen här ska vi se. Kommer en ny. Och så räknar av åt sidan. Mm. Men det som händer, ser du,
Det hade kommit med en väldig kraft. Den sabbar mycket och röjer upp mycket där. Men den kommer inte så långt. Nej, okay. Strålningen kommer alltså inte så djupt in. Men den förstör mycket ytterst, va? Ja. Ställ upp flaskor igen, ska vi se. Du kan ta nya om du vill. Ja, jag kan ta samma. Ja, det är bara fyra, en for. Ta en ny. Ja. Jag får en ny flörtkula också. Sådär. Är det en bra uppställning, tycker du? Ja, du kan flytta fram den där i mitten där lite grann längre. Sådär, lite. Ja. Men då är det här då. Betastrålning. Mm. Mm. Och betastrålning, den kan då fara sig igenom. Och bara tursa lite grann. Den tränger djupare in, den tränger... men förstör inte så mycket. Nej, just det. Den träffar en del på vägen, men den... Så den kan fara, men den fortsätter inåt igenom. Den är lättare att komma djupare in, va? Ja. Och sen har du den strålningen då som kallas för gamma. Ja. Som jag har här, av ren slump. Ja. Om du tar och lägger det repet mellan flaskorna bortåt där. Av en ren slump har du en stump. Just precis. Nu är det inte repet som är poängen, utan det är rörelserna. Mm, gamma, det är alltså, kan man säga då, jämfört med alfa som är stor krockeklot, beta som är pingisboll, så är gammastrålningen. Som vågrörelse bara, som går så här. Det betyder att den tränger djupast in. Ja, och sen den kan gå så här, då kan den slå till lite grann och rubba. Men den går allra djupast, va? Mm. Gammastrålningen alltså. Ja, just det. Ja. Så att när man använder exempel inom sjukvården, då använder man ju strålning för att ta död på cancertumörer till exempel. Va? Då kan det gälla att komma djupt in och komma åt precis bara det som är skadat. Ja? När man tar en röntgenplåt på tand till exempel. Ja. Då sätter de ju för förkläden och kragar här. Ja, just det. Det är väl för att inte skada några andra organ. Det är för säkerhets skull, för då får man ge rätt mycket strålning på det stället. Va? Mm. Och likadant kan man göra då särskilda blyskydd. Precis som den här är instängd i bly. Mm. Va? Så kan man göra särskilda blyskydd när man ska strålbehandla någon, så att man precis bara strålar på det som är sjukt och som ska förstöras. De som sköter om det, de springer bakom en skärm eller bakom en dörr. Ja, det finns ju regler. Så att man kan säga då att becquerel, va, som vi pratar om. Becquerel? Ja, becquerel. Det kan man säga, det är antalet sådana här aktiviteter per sekund. Jaha, just hur många sådana här som händer alltså. Många, och det är inte bara, vet du, allt radioaktivt har ju alla de här strålarna. Det finns ju alfa, beta och gamma i allihopa. Mm. Så lägger man ihop alla de aktiviteterna per sekund, det är becquerel. Det mäter man ju, och ju fler becquerel, ju större aktivitet är det. Ja, just det. Ja, precis. Men Sievert. Ja, jag tänkte just fråga om det här Sievert. Det är en programledare. Ja, jag vet, men från sitt det så är det ju någon sorts mätning det också. Ja. Sievert. Med Sievert så mäter man hur mycket som förstörs. Aha, förstår du? Ja. Den här strålningen som kommer in så här. Hur mycket åstadkommer den där inne, va? Mm. Det mäter man i Sievert. Och där har man ju då speciella gränsvärden för de som jobbar inom sjukvården. Hur mycket många sievert kroppen tål? Ja, eller millisievert för att det är så väldigt lite. Ja, va? Jag förstår det. Men nu, och sievert, han är ju väldigt stor. Ja, just det. Han skulle inte få plats. Nej. Men du, förstår du skillnaden nu mellan becquerelen och millisievert? Ja, ja, det förstår jag. Att det ena aktiviteterna och det andra är verkan av det. Mm. Precis så. Det vet jag. Ja, men det var ju ganska intressant. Du, bra illustrerat med flaskorna. Får jag ta bort flaskorna? Ja, tack. Och så kan du skicka tillbaka flörtkulorna hitåt. Kan jag göra också. Jag behöver dem för jag ska på dans i afton. Flört istället. Då ska du få se den här. Då har vi kammen med dig som vanligt, som är så kylsälliga. En liten mört och en liten sommarflört. Ja. Har du kam med dig? Kam, ja. Mm. Kammar är snäll. Kamrat. Mm. Gör det. Kammar med? Ja. Får bara visa det här nu, va? Här uppe har jag en metallten. Jag kan ha det. Bra, tack. Har jag kammen kvar uppe ett tag? En metallten, ja, det ser du. Ja, det är en metall. Och den har jag isolerat i frigolit. Och så går den ner in i burken där. Och där har du satt fast den i... aluminiumfolie. Ja, jag ser innebär... nämligen inte. Så där har han i... Här har du, va? Ja. Aluminiumfolien. Ja, och där är burken. Ja, om du kammar den nu. Och så ger du kammen emot ten här uppe. Då ska du kunna ladda
aluminiumfoliet har jag tänkt mig. Ger en elektrisk laddning. Det blir så röfs i hår, ja. Jag tycker inte om det. Men gör det. Man får offra sig mycket för vetenskapen. Mm. Ja, men nu är det bra. Är det bra nu? Ja. Alltså, stryk den emot henne. Oj, jag offrar mig för vetenskapen. Ja. Ser du där nu? Nu far de isär. Ja. Ja. Och det är inte kontakt med någonting här, så därför så kan det inte ledas vidare. Däremot om jag kommer in här med fingrarna så här, då får du kontakt med höljet och då far ihop. Då ska du få se vad som händer om jag tar fram det här radioaktiva preparatet. Då kan man igen då. Då kan man igen göra likadant. Mm. Nu gör jag likadant, Staffan. Ja, och så håller du där. Då är det isär, va? Så, det är bra. Ta bort kammen. Då tillför jag strålning hit in. Och strålningen slår sönder ordningen här i luften här inne. Jaha. Så att elektriciteten kan ledas därifrån. Laddningen kan ledas därifrån. Så, nu har laddat och så för jag dit strålning och då åker det ihop. Mm. Men har du sett? Laddat och så strålning därifrån. Ja. Mm. Vet du var han kommer ifrån, strålningen? Vet du det? Strålningen? Ja, att den kom från Tjernobyl nu, men jag menar, vad är det som händer? Den kommer väl från olika mineraler till exempel. Ja, uran. Uran, ja. Uran, ja. Ja. Uran, det är ju grundämnet som finns i naturen. Ja. Sen finns det då slaggprodukter, det kan man säga. Det som används, cesium och det som används i kärnkraften. Ja. Och då har jag har en modell som visar vad som händer om man inte har koll. Mm. Du har talat om kedjereaktioner. Mm. Staffan börjar faktiskt få lite ont om tid. Så det är akvariet igen. Va? Vad är det nu då? Ja, nu är det. Jag ska bara kolla så att jag har koll på grejerna. En massa råttfällor och pingisbollar. Det är något nytt kulspel. Nej, det är inget kulspel. Utan det här är ett pingisspel. Man kan säga att det här ska visa vad det är som händer inne i uran till exempel. Om man inte har någon kontroll på det. Det här ska alltså visa en kedjereaktion, va? Ja, just det. Just det. I ett kärnkraftverk så använder man ju uran som bränsle. Ja, jag vet. Och hade man ingen koll på den här reaktionen i uranet, då blir det en explosion. Ja, kedjereaktion resulterar i explosionen. Därför gäller det att ha koll på det. Då har man styrstavar som man styr ner emellan så att uranet inte kan ge såna här långa kedjereaktioner som skulle ske annars. För då händer nämligen det här. Jag får ta en flöttkula om jag funderar. Stoppar du ner nu en? Det här är en neutron. Neutron, ja. Som kommer. Det här är alltså vad som sker inuti. Och det här är vad som händer om man inte kan reglera det, va? Ja. Kolla nu. Oh, såg du? Den liksom, ja men det var bra. Den där neutronen, den liksom utlöste en kedjereaktion så att en, till exempel, utlöste tre, som utlöste tre nya. Så 3, 9, 27 med en väldig fart så det blir en sån här. 3 gånger 3 och så dubblas det och så, då förstår jag. Ja, det var ganska smart, hör du. Jag tyckte, man får ta alla råttfällor ifrån då. Ganska låg aktivitet för att vara uran. Det är bara en modell. Men du, Staffan. Ja? Har du skaffat oss en ny tv? Det har jag inte sett förut. Ja, det där! Ja. Det är en kul grej. Ja, det... Ska vi gå och kolla? Ja, det måste vi göra. Ja, då gör vi det. Va? En liten behändlig en också. Det kan väl inte vara mer än tid. Är det något bra program då? Det verkar inte vara... Det verkar inte vara något bra program, inte. Det verkar vara text-tv. Ja. Vad heter han? Kompis. Ja. Kompis. Ja, men du... Det spelar ingen roll vad den heter, Benke. Var sa du själva... TV-programmet? Ja, men det är inte en sån. Det är en del av min dator. Dator? Det är en dator. Ja, man kan göra förnuliga saker. Här har du ju grejer och jag vet. Dator. Och här har du börjat... Här har du börjat det är leka Paris i jul. Leka med Lego. Ja. Snyggt bygge. Här skulle jag kunna... Här har jag nämligen en sladd till elmotorn. Ska det här föreställa sig inte Paris i jul? Det är ett Paris i jul. Och här inne är motorn som driver den. Och här har du kraftkällan. Ja. Skulle du kunna få vara...
Då kan du få köra den här. Då kan du köra åt en och andra håll. Så gäller det att stanna och så folk kan kliva på och av och sådär. Då är jag maskinist. Ja, kör vi. Paris i hjulet går. Då stanna nu där nere så att folk kan gå av. Där. Ta. Yes, ja, men du måste ju lugn bli åksjuk. Så. Och så andra hållet. Och de kan... Ja, nu hann de ju inte titta på utsikten där uppe. Ja. Du gör sådär. Ja, men där ser du. Ja, det ser. Haha, vad kul det här. Nu ser du han fungerar, va? Nu tittar de på utsikten och de här kan gå utav. Ja, ja så du... var det nya. Men då kan man ju tänka sig att om man då reser sig med Tivoli år ut och år in och sitta och köra en sån här... blir man ju less. Man blir less, va? Ja. Så man kanske kunna ersätta den människan som måste sitta och köra det här då in i såna här bås eller hur de står och kör. Med en dator. Ja, det var inte så... Man programmerar in det istället, va? I en dator. Så att den sköter om... Ja. Och då kan man säga att då använder man sig av samma princip som in i en speldosa. Här har jag en speldosa. Ja. Lyssna, lyssna bara på det. La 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 la. Slaffen. Mein Prinzchen, schlaf ein. Har du en mejsel på dig? Du, vi ska kunna... Öppna det baken. Öppna det. Ja, vi tränar lite. Kallas för bröderna Becquerel. Ja. En stor utstrålning. Så. Öppna för dig. Ser du nu? Ja, det är en sån där... Det vet jag väl att speldoserna har såna här taggar. Och så är det olika då hur taggarna kommer in på de här stämmorna här. Det hörs på takten att det här är en vals. Hör du det? Jo, de här taggarna... Det är valsar. De här taggarna styr ju ordningen på hur den här ska spela, va? Så det blir just den här melodin. Skulle det vara en annan melodi, då måste ju de här taggarna vara i en annan ordning, va? Ja, det är ett självspelande piano. Det är liksom papp eller remser som går. På den här kan man säga att istället för piggarna där så har man ettor och nollor som styr det där. Och det programmerar man. Ettor och nollor? Ja, visst. Om jag tar och ansluter den här på det där viset, va? Så jag har, här har jag en dosa. Ja, jag ser det. Ser du? Den ser ut. Ja, det är bra. 7, 6, 5, ja, man slutar snart. Ja, ja, det är bra. Titta här nu, Becke. Ja, jag blir... Sådär. Så har du den där också. Likadant, ser du. Det ser du. Ja, jag ser. Att det är likadant, va? Det är sjuan... Sjuan och sexan, sexan är där borta. Ja, just det. Och så har du då ordningen här borta, 0, 1 och så vidare. 0, 1, 2, 3, 4. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ja, ja, men hur gör det här nu? Ja, men då ska jag få se. Då gör jag så här. Tryck på någonting. Ja, jag trycker upp mig hit, så jag ser. Där, manövrera. Är jag nu, va? Då har jag tryckt upp att manövrera här, ser du. Ja, nu trycker jag här. Nu lyser, nu ska jag manövrera. Då kollar du här, på den där piggen. Den här? Ja, den ska jag då helt dit bort, va? För jag har ju kopplat in. Till ettan. Ja, nollan och ettan ska jag till, va? Ja, för jag, det är här jag har kopplat in Paris i juli. Ja. Här borta. Ja. Ja, då kör jag dit bort. Dit. Till nollan. Nollan. Då trycker jag sen på en etta där. Då går han åt det hållet. Har jag bestämt det, alltså. Det är motsvarande då en pigg det där och den där ettan, va? Det har du programmerat in där. Så, då flyttar jag istället den där ettan dit. Ska du se? Ja. Så, dit först och sen trycker jag på ettan. Då ska den där gå åt andra hållet. Kolla Paris i hjulet nu får du se. Och så går den åt andra hållet. Ja, men nu måste jag förprogrammera det här någonstans. Inte nu, nu kör jag manuellt. Men jag kan ju alltså förprogrammera det här. Jaha, och det har jag gjort naturligtvis, va? Men kolla här, här har jag en sån här diskett. Aha. Här har jag redan ett program färdigt. Jag har två program färdigt. Vill du se? Ja, ja. Det var intressant. Då stänger jag in den där. Diskett. Så. Heter det? Nu är där uppe. Ja, manövrera. Ja, nu ska jag ner hit. Jag måste hämta ett program då. Ja. Då måste jag ner. Så, trycka där. Ja, hämta, ska vi se vad vi ska hämta. Då ska vi hämta... Den är på rätt program. Ja. Den är på 2L. Ja. Då ska den göra det. Så. Och sen så ska den...
upp dit och så ska vi köra. Och nu går han automatiskt. Nu ska han gå i 10 sekunder åt ena hållet, va? Ja. Nu har den gått nästan 10, nu räknar den ner och nu är det 0. Nu ska den stå still. Jag ser det här på panelen. I 5 sekunder. Och nu ska den gå åt andra hållet i 10 sekunder. Det var som att säga, det är 0-1, 0-1. Det är som piggarna då i speldosa. Ja. 0-1, 0-1. Och så blinkar det på panelen där då. 7-8, 7-8. Här växlar man ettor och nollor. Precis som det gör här uppe. Har du sett? Va? Ja. Ja, nu ska han stå still i 5 sekunder. Och så ska han fara åt andra hållet. I 10. I 10 sekunder. Stopp. Ja, bra. Och här. Ser du, Benke? Här har han en grej. Vad är det där då? Ja, det är en liten industrirobot. Till hemmabruk när man fikar och sådär. Det ser ut som en... sånt är urtidsdjur. Dinosaurus. Ja, men, ja, det kan man säga. Men alltså, det är en liten robot. Ja. Nu tänkte jag använda den för ett lite enklare ändamål här, va? Vad ska han användas till då? Han ska hämta socker. Ja. Nu ska jag se. Jag tar helt enkelt och lastar på socker här. Va? Ja, just det. Och så passar jag in det ordentligt där, under den här. Okej. Okay. Du ser, va? Jajamän. Så. Sätt den mellan käftarna. Nu måste jag bara hitta rätt program, ser du. Han är för närvarande ganska uppkäften där. Ja. Nu måste jag hämta igen här. Den heter något annat, den här. Ser. Vad heter den? Ja, den här, den heter kapitel 7. Vi ska ner till kapitel 7. Ja. Då kör vi dit. Då får du den siffran. Kapitel 7. Nu är vi där, va? Just det. Och sedan så har du det där utropstecknet. Ja. Då ska han göra det. Visst? Ja. Ja. Och så ska vi upp dit. Och så ska han ju köra nu då. Mm. Om det här går bra. Mm. Då trycker jag på det. Kör! Såg du? Ja, vad bra. Rör inte koppen. Ja, men har du riktat in den precis? Nu, ja, jag hade gjort det. Ja, låt han stå nu. Gud, vad bra. Vad praktiskt liksom. Man slipper ta socker själv. Plups. Så går han tillbaka. Nej, det var fel ställe. Han ska stå där. Ja, så. Ja. Duktig, va? Ja. Stopp. Vad säger du, va? Var det inte fiffigt?